Det är budgetdags igen och alla vill ha pengar. Me too. Just det, höstens viktiga upprop mot sexuella trakasserier sätter sitt avtryck på regeringen och Vänsterpartiets vårbudget. Totalt fördelas 100 extra miljoner till olika förebyggande åtgärder, varav hälften hit till skolan, för att vi tidigt ska veta var gränserna går. Och apropå gränser förresten, förutom att polisen får 200 miljoner kronor extra i vårbudgeten så får också tullen extra pengar. 72 miljoner kronor ska bland annat förbättra deras kameraövervakning så att de kan minska flödet av illegala vapen och droger in till Sverige. Jobben då? Ja, 10 000 nya sommarjobb för unga utlovas, 100 miljoner omfördelas i anslaget till Arbetsförmedlingen. Och så läggs 140 extra miljoner på att snabba på vägarna till arbete, särskilt för utrikesfödda kvinnor. Nej. Just det, vården får extra pengar också, 400 miljoner kronor. Är du klar där? Ja, bra.